Vilka veckor vi har. Ja, förkyld är man. Ja, Och det är otroligt rörigt. det är verkligen Överlag. rörigt. Närmar sig världsfreden nu, eller är allt en charad? Jag tror inte världsfreden närmar sig. Alltså världsfreden. Nej. Men någonting är ju i görningen, måste man ju ändå. Du litar inte helt på Donald Trump? Nej, eller litar inte bara på Donald Trump. Det kan man säga. Just det. Om vi ska hålla oss till denna krigsdans och strunta i världen som helhet. Det blir lite oblygt kanske. Dra in alltihop på en och samma gång. Men nu krävs det ju då att båda, eller om man ska säga alla tre i denna krigsline dance eller vad det har blivit. Ja, men alla tre måste ju... Israel också, ja. Ja, precis. För det är Israel med på ett ganska stort hörn här också ju. Alla de tre måste ju samsas nu. Och det känns ju som att det är svårare att avsluta ett krig än att börja ett kanske. Kanske. jag. Någon kan bli sur. Ja, precis. Det blir ju så när man ska fatta beslut i grupp, ja, att någon gärna blir sur. Tjurar till sig. Och börjar kanske till och med ruva på hämnd när man inte får som man vill. Så kan det bli. Men det finns ju i alla fall, det här gör ju i alla fall att du får skriva mer om Iran i tidningen framöver. Ja, det gör det ju. Och om inte nu då, så kanske senare, tänker jag. Om det nu skulle bli någon sorts vapenstillestånd i det här läget. Och jag är rätt säker på att det kommer bli en ny vända om det här. Precis som det blev efter förra vändan som ju var i somras med det så kallade 12-dagarskriget. Så det här är ju rond 2. Och ja, vi har nog säkert skäl att återvända även om det skulle bli lite paus. Men då börjar vi med att göra hattrick då, i Iran. Hattrick i Iran. 3 avsnitt i Iran menar jag med hattrick. Så får du prata om den här senaste röran i vår podd som heter Dominoeffekten. Dominoeffekten, ja. Och du då? Vad tänker du? Ska du också säga något? Ja. Nej, men Vad tänker du? Jag tänker prata om tillit. Tillit? Ja. Och jag vill inte göra det mer konkret än så. Men du får se. Vi börjar med Iran, tänker jag. Okej. Så rulla intro-jingel. Ja. Vad kommer du fram till nu när Trump utropat att fredssamtalen pågår och att Iran dementerar det och säger nej, men det gör de ju inte. Oj, jag var inte förberedd på. Men du satt ett ju snabbt svar. Nej, men du satt på nyhetsdesken när allt det här kom, så då gäller det att vara redo. Det var en frejdig dag kan man säga. Ja. På nyhetsdeskar runt om. Och det är kanske därför man fått lite slut på bränsle här. Förklara. Det är så mycket utandningar. Men ja, det var ju en jättestökig helg och det följdes av en väl ännu stökigare måndag kan man säga. Med finansgrafer i sällan skådat skick med spikar uppåt och sen lika raska spikar nedåt och sen spikar uppåt igen typ. När det här skulle liksom smältas. Först under helgen då så hade vi ju det så kallade 48 timmars respiten som man satte ut Donald Trump om att om inte de öppnar Hormuzsundet så ska vi bomba deras energiinfrastruktur sönder och samman. Och sen så följdes det då av påstådda förhandlingar enligt Donald Trump som sen tillbakavisas av Iran som säger att det inte skett några förhandlingar. Men det är tillräckligt för att börsen ska rusa och oljepriser ska rasa. Så ja, där var vi väldigt mycket motstridiga uppgifter då. Men redan innan det här så fick jag höra talas om att du arbetade med ett dokument som lite tog sikte på att förklara varför just Iran fortfarande klarar av att hålla stången mot världens största militärmakt, alltså USA, och kanske världens mest, vad ska man säga, militärt kapabla underrättelsetjänst lillebror. Ganska kapabel militär också. Ja, just det. Absolut, dina källor har lett dig rätt. Det är i och för sig du som är källan. Men det är en bra frågeställning känner jag. Ja, absolut. Det är ju ett gissel för mig nu som skriver långa texter om omvärlden och liksom få hylltid på grejer. Långt framskridet bäst före datum, eller så långt det går. För det händer ju så mycket vändningar i den här härvan. Så att det är svårt att få till det där. Ja. Men då tänkte jag att det kanske är något som folk ändå undrar. För jag har gjort det lite. Känt ett behov av att förklara. Varför står de upp fortfarande i Iran när de har blivit så
nergjorda och bombade under ändå förhållandevis lång tid nu. Så jag tänkte att det kanske är bra att vad kommer du fram till? Lite grann. Ja, men, komma fram till handlar det kanske inte så mycket om, utan mer liksom beskriva något. Och det jag försökt beskriva är liksom hur förändras Iran av det här kriget, eller hur har det förändrats hittills av det här kriget, och varför tycks inte motståndet dö ut trots att man utsatts för den liksom mest kinetiskt fokuserade bombningskampanjen på årtionden, måste man väl ändå. Alltså, typ, varför faller inte regimen? Ja, precis. Kort sammanfattat, varför faller inte regimen? Och det är ju liksom någonting som ju har varit en nyhetsstory i decennier ju, när Irans befolkning ska klara av att resa sig och välta den här förtryckande terrorregimen i Teheran. Och det har man inte lyckats med den här gången heller då, trots att det är ju ganska nyligen. Det var omfattande protester i hela landet som ju slogs ner synnerligen brutalt. Men, och det har ju varit liksom en regimomvälvningsaspekt i det här som absolut inte har slagit ut ju. Nej, och det var ju ändå ett tidigt uttalat mål. Ja, precis. Alltså att störta regimen, det var både hos Israel och förvisso lite tvetydigt från USA, men det beror på hur man tolkar Donald Trumps uttalanden. Men det är i alla fall... När man tolkar honom. Ja, tolkar man honom när han säger det är ett mål att vi ska störta regimen i Teheran, så tror man på det. Men sen så dröjer det ju 3 sekunder och sen så säger han att det är det inte alls förresten. Exakt. Ja. Men det vi kan i alla fall sätta ner foten på är att det har inte hänt så snabbt som Trump och Netanyahu hade velat. Nej, precis. Framförallt Netanyahu. Och det är ju en regimomvälvning som är det yttersta, där Israel och framförallt Israel men också USA kan backa hem och säga vi vann, nu är vi klara liksom. Nu är det inget kärnvapenhot därifrån. Vi har en nyinstallerad mer liberal och sekulär kraft som inte kommer hota Israel, hota Israels existens och ha som sitt yttersta mål att det ska förgöras liksom. Det är ganska lätt att ta hem den segern om man når dit, men det har man alltså inte gjort. Och frågan är väl om Trump och hans gäng från början har trott att det går att bomba bort en regim i Teheran. Alltså, det är väl liksom skola nu att det kan man inte. Man kan ju inte ens få bort en regim genom att köra en liksom frontal invasion som man gjorde efter 9/11 i Afghanistan och kamma hem segern 20 år senare liksom. Det gick ju åt fanders det där. Och jag vet inte, det är ju regimomvälvning som Netanyahu har velat ha hjälp med av USA och att man ska då destabilisera Iran så mycket att det blir den här inre resningen då i ett maktvakuum efter en ayatollah. Det är ju liksom vad man kan resonera sig fram till att man har hoppats på. Att någon form av kaos ska utbrytas och så ska folket ta makten. Liksom. Och det här... Efter att ayatollah har dödats och så. Och det kaoset har helt enkelt uteblivit. Ja, det verkar ju så. Det rapporteras ju ingenting om nya massprotester. Tvärtom ju, så kommer det ju vittnesmål inifrån Iran om att det är en oerhörd repression som man aldrig sett tidigare egentligen. Och det är liksom inte så himla länge sedan man slog ner de protesterna som skedde under årsskiftet då i januari. Ja, för då var det rapporterades ju om 10-tusentals. Ja, jag vet inte vad man ska dra för siffra, om det är liksom under 10 000 eller om det är de här 35-40 000 som också har rapporterats i olika källor då. Men oerhört många döda och oerhört brutalt. Och det har vi sett förr också, så att det är inget unikt. Och jag tänker liksom att tron på att Iran kan omvälvas, att liksom det är bara en fråga om tid, och när regimen har blivit så försvagad och härjad av de här massdemonstrationerna, den kanske liksom grundar sig på en felaktig föreställning om vad Iran är egentligen och hur Iran är uppbyggt. Så det är vad min text i Finansmagasinet liksom tar utgångspunkt i. Och konstaterar att det finns inbyggda försvarsmekanismer i
det här statsbygget som visar hur regimen har förberett sig i 10-tals år på just det som händer nu. Och alltså ett storskaligt angrepp från USA stött av Israel. Och nu liksom ser vi de här manualerna, eller vad man ska kalla det, som har tagits fram i Iran, hur de kommer till bruk då. Och det är ingen särskilt munter läsning om man föredrar fred och frihet och rättvisa och folkligt medbestämmande i institutioner för en befolkning i Iran. Just det, så vad är det vi, vad ska man säga, missförstår här, menar du? Jag vill börja med att säga att det finns liksom en frestelse att se på Iran som man ser på andra länder överlag. Och Iran är inget land. Jo, absolut. Men man ser liksom bomber falla mot ett ledarskikt väldigt koncentrerat. Hur Mossad och israeliska försvarsmakten, alltså underrättelsetjänsten och försvarsmakten, liksom mördar det här ledarskiktet man för man liksom. Och tänker man att det här är ju på väg att rasa ihop som någon sorts, jag vet inte, korthus. Men det händer ju liksom inte, och trots att högkvarter slås ut, och jag menar liksom, det brukar väl vara så början på slutet ser ut, men det gör det ju uppenbarligen inte här. Nej, alltså att man tänker väldigt klassiskt. Alltså skär man bort ledarskapet så uppstår kaos, och så kan det bli en statskupp, och så skapas det utrymme för revolution och så. Precis. Vidare. Och nu sa jag korthus, men jag tänker mig att liksom, stater ofta brukar fungera ungefär som valv. Att men i den här kontexten då, att om man tar bort slutstenen, den stenen som utgör topp liksom, då rasar ju allt i valvet. Hela valvet rasar då. Så ta liksom amerikansk stödda statskupper i Latinamerika back in the day. Då var det precis så här man gjorde liksom. Att man infiltrerade, slog ut ett ledarskap, antingen med en oppositionell kraft i militären som helt enkelt med hjälp av amerikansk kraft liksom tog ut ledaren. Och så faller hela befälskedjan samman liksom. Och så låter man en amerikansk allierad ledbandsopposition ta över då helt enkelt, och så är man glad och nöjd Just det. Och semistyr landet liksom, istället för någon icke önskvärd statsledning då, som på den tiden ofta var socialistisk. Och nu har det blivit tydligt att Irans statsskick inte är något valv, alltså som kraschar om toppen sprängs bort. Exakt, det har blivit tydligt. Bort. Det är ju flera stenar där uppe. Absolut. Väldigt tomt i toppen av valvet. Så Irans regim är uppenbarligen inte ett valvbygge på det sättet i alla fall. I så fall så är det ju ett valvbygge med en oerhört stark konstruktion runt sig, sånt som brukar sitta på när man bygger själva valvet. Så det är väl en bra bildlig referenspunkt man kan ta sig när man ska förstå det här, hur Iran är uppbyggt. Och därför så har det liksom slagit fel då när analytiker suttit och gjort krigsbokföring och väntat på att statskuppen ska äga rum, eller liksom Iran ska falla samman. För liksom man blir inte besegrade utifrån hur många ledare och militära installationer som än slås ut liksom. Det är uppenbart så hittills i alla fall. Och för Iran så är ju man klarar ju av att överleva trots att man är fruktansvärt tillbakatryckta. Ja, så kollar man på hur mycket stryk Iran egentligen tål. Krigsbokföringen helt enkelt. Ja, hur mycket de tål militärt, så kan man ju konstatera att det är ganska mycket. Ja. Man har lyckats hålla ekonomin i ett strypgrepp, som du beskriver här. Ja, hela världsekonomin är ju i Irans strypgrepp trots detta liksom ras i ledarskiktet. Så frågan vi vill ha svar på idag, det är väl på hur staten är konstruerad för att kunna fortsätta fungera när valvstenar slås bort. Ja, precis. Och då får vi titta på då hur hela det här stadsbygget och inte bara slutstenarna i valvet egentligen ser ut. Och vad är den här strukturen runt omkring, alltså byggnadsställningen, vad är det som finns i den liksom? Och då får vi börja med att säga att Iran är inte liksom en republik i klassisk mening, utan alltså man har en president, man har ett parlament som, tycker jag lite lustigt nog, heter Majlis. Dubbelnamn, det är ovanligt. Gammal svensk tant.
Så det är en teokratisk republik. Så trots att man har president och parlament så är det inte det som är den liksom, högst stående makten. Man har ett rättsväsende, man har medier, man har allt det som finns i andra länder. Men det finns något annat också. Och det är liksom inte Svenska kyrkan som det var en gång i tiden. Utan det är ju då ett teokratiskt skikt i staten som bestämmer mer än alla andra. Mm. Och längst upp i hela den hierarkin så har vi då en ayatollah, en specifik ayatollah som då är högste ledare, andlig ledare och som har mer eller mindre oinskränkt makt över allt det här. Från då president, alltså allting måste passa in i den ram som han sätter, som baseras då på en islamsk revolutionär idé om att sprida shia-muslimskt styre över Mellanöstern och vidare ut i världen. Ayatollah Ali Khamenei fram till den 28 februari då. Just det. När han bombades ihjäl i sitt palats i Teheran. Exakt. Så Ayatollah Ali Khamenei, han blandas ju ofta samman med hans företrädare som ju var revolutionären Ruhollah Khomeini, som ju var den som välte shahen då. Khomeini. Ja, nära. Jobbigt. Och nu har vi en ny Khamenei dessutom ju. Mojtaba. Mojtaba, precis. Och den är andlige ledare, han har ju i princip alltså oinskränkt makt över alla frågor. Men framförallt de frågor som rör krig och säkerhet och själva regimens fortlevnad då. Alltså att säkerställa att den islamsk revolutionära idén liksom inte kan ersättas av något annat. Och med honom då så kommer ju hela den här revolutionära säkerhetsapparaten som vi måste komma in på att liksom konstrueras som det allomfattande, den allomfattande byggnadsställningen som håller upp valvet. Det blir ju väldigt mycket en annan stat än den vi är vana vid i Europa. Det är lätt att tänka så, tänker jag. Ja, att länder är uppbyggda på ett liknande sätt. Ja, precis. Men det finns alltså ändå valda institutioner. Ja, det gör det. Men de institutionerna har då alltså parallella institutioner som håller ordning på dem. Så att de inte blir liksom så ungdomligt uppstudsiga och kommer med idéer som faller lite utanför den religiösa ramen då. Så det är liksom inte fråga om maktdelning på så klassiskt demokrativis. Checks and balances som man kallar det i USA. Eller i USA på engelska. Utan det är mer ett system då av spärrar med liksom överlapp och kontroll över makten så att det här blir en begränsad mångfald där folk inte revolterar för att de är missnöjda med att man inte får någonting att säga till om. Utan liksom det de har att säga till om är ändå tillräckligt mycket nonsens för att inte hota den islamska revolutionen. Jag fastnar vid överlapp bara. Ja, absolut. Alltså det finns då inte bara en maktkedja kan man säga, utan flera, eller 2 i princip. Men runt omkring alla beslutande organ så finns det en kontrollinstans som är då sprungen ur den islamska revolutionen. Och så jag sa liksom att det finns en president och det finns ett parlament och presidenten leder regeringens arbete naturligtvis. Ovanför parlamentet som beslutar om lagar och sådär. Men så kontrolleras allt det här då av organ som säkerställer att maktutövningen inte överskrider det religiösa ramverk då, som Khomeini från början satte. Och ja, det är ett exempel. Men sen så har vi det här ännu bättre exemplet då som kommer till alltså när man ska beskriva den här strukturen som omfattar valvet som är Irans statsbygge. Och det är ju det faktum att man har 2 parallella försvarsmakter i Iran. En vanlig armé och en gudsarmé. Ja, exakt så. Då har vi dels Artesh som är den reguljära armén och vid sidan av Artesh så har vi den klart mycket mer kända ju IRGC är då en förkortning som dyker upp i nyhetssammanhang väldigt ofta dessa dagar. Det står ju då för Islamic Revolutionary Guard Corps, alltså islamska revolutionsgardet. Gardet, ja, säger man. Det hör man ju och ser man ju väldigt mycket om sen krigs. Vi kanske kan säga IRGC. Håller det kort. Det kan vi göra. Men jag känner att det är
det som är frontfiguren i Irans försvarsapparat, i media definitivt. I alla fall. Man har kanske missat att det finns en reguljär armé bakom här. Ja, det kan mycket väl vara så. Och det som skiljer Artesh då, alltså den reguljära armén, från IRGC, det är att revolutionsgardet ska inte bara försvara territorium, eller inte alls främst försvara territorium, utan just den islamska revolutionära idén då, alltså regimen egentligen, så att den kan fortleva även om den attackeras. Och att liksom den nuvarande statsbildningen, det den vilar på sen shahen störtades 1979, det ska finnas kvar i evig tid. Okej, så vanliga armén jobbar mer klassiskt, försvara landets gränser, samtidigt som då revolutionsgardet ska försvara värdeorden. Ja, precis. Och det är inte heller någonting som är fast i formen, om man säger så. Det här var inte liksom en liten ranglig byggnadsställning som man byggde och sen så har den blivit kvar och visat sig vara tillräckligt stark, utan det här påbyggs ju hela tiden sen 1979, när det började som liksom en, vad ska man säga, liksom en skyddsvaktsstyrka eller en liksom livvaktsgarde kan man säga, kring shahen då och regimens kärna. Nu har det här liksom utvecklats kraftigt och blivit liksom dels en elitstyrka, men också då en stat i staten mer eller mindre. En jättestor del av det iranska samhället utgörs idag av IRGCs, eller är under IRGCs makt liksom. Så de har enormt inflytande med då markstyrkor, och man har marin, missil och luftförmåga. Man har en underrättelsetjänst, man har cyberkapacitet, man har den ökända Quds-enheten, Quds-styrkan, som ju är den expediära styrkan som verkar utomlands och håller i trådarna i samarbetet med de här partnernätverken som det pratas mycket om. Alltså Hizbollah i Libanon och Houthi-milisen i Jemen och Shia-miliser i Irak och dylikt. Så har vi utöver det en styrka som kallas för Basij, som är då en, ska man kalla det, en liksom paramilitär civilklädd massmobiliseringsrörelse, som ju är också den ökänd naturligtvis, och det är den organisationen då som står för övervakning och repression först och främst, men även mobilisering i största allmänhet. Men större inblandning i det civila samhället. Ja, precis. Alltså, man är ju kända bland annat för att man har dödat de här 10-tusentals demonstranterna, och om det är osäkert hur många man dödade nu i januari så är det ändå 10-tusentals, för det är ju inte första gången man slår ner protester i Iran. Så man finns till bland annat då för att stoppa den här typen av missnöjesyttringar som kan hota regimen. Och det gör man då genom att man infiltrerar samhällets alla institutioner mer eller mindre. Så det är företag, det är myndigheter, det är skolor, universitet, you name it liksom. Arbetsplatser, och ingen anti-islamsk revolutionär idé eller organisering ska kunna förekomma då i Iran. Det är grundidén med det. Och allt det här sker alltså inom ramen för revolutionsgardets verksamhet, IRGCs verksamhet. Och det är vad som gör att den här strukturen som håller upp valvet även när slutstenen sprängs i ett bombangrepp mot ayatollans palats den 28 februari håller. Du får berätta mer. Ja. Efter den här jingeln. Okay. Du har begripliggjort saker. Varför Irans regim inte bara fallit isär av att USA och Israel har dödat nyckelpersoner, genom att förklara då att Irans statsbygge har stödstrukturer. Ja. Kan vi fördjupa lite? Du sa att det här inte var revolutionsgardets grundidé, att det växt och blivit mycket större än vad det inledningsvis var. Just det, ja. Efter revolutionen 1979 då, när shahen startades, då var planen att det här gardet skulle funka då som regimens livvakt lite grann. Men sen så har det ju utvidgats och blivit liksom en total integrerad del i militära strukturer som idag genomsyrar hela iranska samhället då. Och det här har då skett stegvis, först med en utvidgning av IRGC
i samband med kriget mot Irak. Alltså Saddam Hussein invaderade ju Iran. Han tyckte att det där ser ju försvagat ut nu när det har varit revolution och så. Kanske vi kan göra något kul med. Och så blev det ju ett jättelångt och utdraget krig mellan grannländerna. Massvis med döda. Och i samband med att det kriget tar slut så dör ju också Ruhollah Khomeini, alltså den andliga revolutionsledaren. Och så ersätts han av Ali Khamenei 1989 alltså, och då skrivs det skrivs in en ny regimöverlevnadsdoktrin i konstitutionen. Och sen efter det så kommer ju nya hot då 14 år senare, när vi har haft World Trade Center-attacker och ett liksom nyuppfriskat intresse från amerikanskt håll för Mellanöstern, även om Afghanistan ligger i Centralasien i strikt mening. Men ja, George W. Bush skulle väl enligt mångas historieskrivning slutföra uppdraget som hans far, alltså George Bush den äldre, gav sig in på med Gulfkrig, att störta Saddam Hussein. Och då uppfattar Irans regim att det här kan ju bli en grej som också sprider sig om det skulle bli lyckat i Irak, att man också ska ta en annan ärkefiende som ju Iran ändå alltid har varit sedan 1979 till USA, att man också ska genomföra något liknande i Teheran då, alltså störta den iranska regimen. Och då skapas alltså en praxis för hur Irans revolutionsledning ska kunna fungera även om det sker då en dekapiteringsattack, alltså någon kapar huvudet man försöker kapa huvudet av organisationsledningen. Hur ser i staten. Hur ser praxisen ut? För det är väl den vi nu fått se spelas upp? Ja, precis. Och den praxisen, det är då en omedelbar decentralisering av makten. 2005 så får det här ringa på vattnet, det här beslutet som man tar då i samband med USAs invasion av Irak. När den framtida överste befälhavaren i IRGC, han då skapar en ny organisation, en så kallad mosaikstruktur, där man delar upp IRGC i 31 olika provinser. Och planen då är att alltså sprida makten i den här strukturen genom en kraftig decentralisering i händelse av att huvudet skärs av. Alltså att Teheran blir bombat och härjat och revolutionsledningen dör, alltså statsledningen mördas. Och att hela apparaten då liksom inte ska stanna upp och vänta på order som aldrig kommer. Som typ i Latinamerika när amerikaner gjorde dylika kupper, eller var involverade i dylika kupper några tiotals år tidigare. Och att det då, alltså när dekapiteringskuppen sker så hela ordergivningskedjan bryter samman och det här maktvakuumet uppstår då där det kan ske en folklig resning och en regimomvälvning. Men i Iran så var tanken då att motståndet kunde fortsätta i lokal regi istället för centralt. Exakt. Lite gerillakrigsföring. Ja, det kan man väl kanske kalla det, men en väldigt sammanhållen sådan då som finns överallt. Så lokala befäl och regionala strukturer blir liksom överställda, centrala, och operativa beslut och sådana grejer som Teheran i vanliga fall hanterar då under ordnade former kan ju inte ske om det är total oordning i Teheran, så då skyddar man sig mot det och kan fortsätta begå motangrepp och ha kontroll och liksom genomföra mobilisering som krävs och stå för den repression som man anser behövs då för att slå tillbaka mot eventuella krafter som vill utnyttja ett kaos i staten. Utan att det passerar det centrala ledarskiktet som ju är i upplösningstillstånd, tänker man sig. Så idén är då att kroppen ska kunna leva vidare även om huvudet huggs av. Just det. En insekt som är bra på det där. Kackerlackan. Hydran skriver du om. Hydran, ja. Grekisk mytologiska varelsen. Det lite sexigare än att skriva om kackerlackor. Ja, men kackerlackor är också bra. Kan de hydran? Ja, för att det var fler huvuden som växte upp när ett blev avhugget. Ja, precis.
slår sagans hjälte bort, det är väl Herakles tror jag. Ett huvud av monstret så växer ut flera nya. Det är ju en beskrivning som ändå passar väl in i det, liksom, ja, den praxis man försöker arbeta fram här. Och det här gör ju också då att systemet i ett pressat läge till och med kan bli starkare snarare än tvärtom. Starkare genom det faktum att det sprids vrede i systemet och det kan bli mer våldsamt när det decentraliseras och börjar improvisera liksom. Och allt signalerar ju att det här är en kamp för överlevnad liksom. Strukturen är ganska bra för lokalt entreprenörskap, kan man ju säga. Det kan man säga. Och där finns det kanske också en förklaring till varför utvecklingen efter ledarmorden inte blev det som Trump och Netanyahu hade eller verkade i alla fall hoppas på. Alltså inget omedelbart sammanbrott, inget folkligt genombrott heller, inget snabbt regimskifte såg vi. Nej, precis. Det här var ju så väntat för Teherans ledarskikt att ayatollan själv till och med hade förberett sin egen succession. Och det är lite nytt faktiskt. Det är något han då gjorde efter 12-dagarskriget i somras, enligt uppgifter som New York Times har rapporterat om i alla fall. Och det är ju just för att undvika ytterligare då att det ska uppstå ett maktvakuum. Och det här är liksom inte bara en succession där han har bestämt att de här personerna skulle kunna efterträda mig liksom, utan det här är en successionsordning som har spritts i hela revolutionsapparaten då, med flera led av efterträdare som står redo när en nyckelperson dödas då. Så det blir ju oerhört motståndskraftigt då, och just motverkande till risken för maktvakuum, vilket vi nu har sett då. Oppositionella krafter tar sig ingen vägen liksom. Och det är ju viktigt att förstå det här då, att den här typen av system grundas ju i tanken om martyrskap och kontinuitet och fortlevnad, och om ledaren dör så ska det absolut inte signalera slutet utan snarare liksom intensifiering av kampen. Och liksom plikt och fortsatt motstånd och ledarskapsmässig trygghet snarare liksom på ett knäppt inverterat sätt. Då hamnar man ju också i den andra delen som nästan är ännu mer obehaglig än vad som nu har skett, känner jag. Vilken då tänker du? Nej, men att det här kriget snarare skulle kunna stärka en impopulär regim. Ja, precis. Istället för att välta den med. Ja, det är också ett spår. Att liksom det uppstår en viss patriotisk opinion i ett land som ju har en regim som är väldigt impopulär egentligen. Och liksom, det har vi ju sett då i de här återkommande protesterna hur otroligt impopulär den är naturligtvis. Men när landet nu bombas utifrån så kan ju den här politiska psykologin välta över något annat då och ändras i alla fall lite grann. Något enande syfte här. Alltså att regimen får en liten chans att säga att nu handlar det inte längre om oss mot er, alltså oss mot befolkningen, utan om nationen mot angripare. Ja, precis. Ja, och vreden över protesternas döda kan liksom delvis överskuggas av vreden över de amerikansk-israeliska bombangreppens civila dödsoffer som kan lyftas fram och propaganderas liksom. Och det är väl också vad regimen via statsmedierna försöker göra nu. Finns det gott om rapporter om då att man liksom vill förvandla kriget till en berättelse om martyrskap och uthållighet och den iranska statens fortsatta sammanhållning liksom. Men ännu viktigare än det, tycker i alla fall jag, är att berätta då om den här regimens överlevnadsinstinkt liksom. Alltså vad den här regimens förtryck av den egna befolkningen och oppositionen som vill göra sig av med den, varför det inte går att bomba bort. Så vad är det du säger? Du säger att Irans regim stärks av kriget oavsett vad befolkningen tycker om den. Ja, precis. Så det blir mer intressant att liksom notera hur den här decentraliseringen ut i de 31 olika
revolutionsgardes provinsiella organisationsstrukturerna, hur det påverkar regimen framåt då. För nu har ju den här decentraliseringen av makten ägt rum och vi har sett att det stärker de externa maktstrukturerna som är IRGCs. Alltså det islamska revolutionsgardets inre dynamik och inre regi har tagit över kriget och verkligen stärkt sina aktier i det här statsbygget. Är det bra eller dåligt? Ja, det blir väl som bäst pest mot kolera då, om man tänker sig att vi har den andliga ledaren som är liksom den oinskränkte maktutövaren och så plötsligt då så får vi en enorm paramilitär organisation, eller paramilitär, vad ska man kalla det? En enorm militär maktorganisation med inte särskilt sekulära förtecken. Det är ju en islamsk revolutionsarmé det här liksom. Så kan man nog tänka sig att det här kan bli lite mer sekulärt kanske. Om det skulle fortsätta gå i den riktningen att IRGC stärker sina maktaktier liksom. Och så får man ju i andra änden anta då att den nya ledaren, alltså den nya högste ledaren, Ayatollah Mojtaba Khamenei, att hans makt då på sikt sänks lite. Det förekommer ju dessutom lite oklarheter om hans hälsotillstånd, hur det är egentligen. Om han är svårt skadad eller lindrigt skadad eller om han till och med är död kanske. Sådana idéer har ju framkommit då. För han ska ha befunnit sig i eller i närheten av palatset i Teheran när bomberna föll där 28 februari. Han har inte varit särskilt vokal på sistone. Så det har funnits lite marionetttankar kanske. Precis, marionetttankar och kanske till och med liksom verklig marionett, alltså en icke-levande sak. Just det. Han framträdde ju inte på iranska nyåret nu. Det är speciella tider så man kanske inte ska dra för stora växlar av det, men det brukar alltid... Nej, han skulle väl vilja vara gömd också. Ja, precis. Man kan ju tänka sig det om man vill klara livhanken och inte bli martyr omedelbart, kanske. Men jag fortsätter här på det du pratar om. Så det finns konspirationsteorier om att IRGC säger att det är Mojtaba som bestämmer, men han är död. Är det konspirationsteori? Ja, det är konspirationsteori. Och att det redan då har kommit till det här decentraliserade ledarskapet där IRGC är de som bestämmer. Ja, helt och hållet liksom att det är det nya statsskicket. Det är väl en konspirationsteori. Och så är det nog inte att han är död. Det är det nog inte. Alltså, det finns av varandra oberoende uppgifter som i alla fall starkt talar emot det. Att snarare då att han lever, kanske är skadad ändå, inte har någon så superaktiv beslutsfattningsroll som kan funka just nu, så kan vi resonera om vad är liksom anledningen till att man väljer en sån person i det här skedet. Har liksom IRGC varit operativa i att pressa fram honom då i det här expertrådet som det heter med 88 troslärda som beslutar om vem som ska vara ayatollah i händelse av dennes död, alltså när successionen ska verkställas liksom. Men ja, det här är konspirationsteori att liksom IRGC mer eller mindre konsoliderat all maktutövning till sig själva nu. Det är det. Men revolutionsgardets maktkonsolidering som sådan liksom, enligt den här manualen, den behöver inte ifrågasättas. Det är liksom alla Iran-analytiker som jag har både talat med och läst om vad de har sagt säger det liksom, att det är helt uppenbart att IRGC har stärkt sin makt, konsoliderat den kring hårdföra befälhavare då liksom. Och det utgör nu grundproblemet för USA och Israel i den här konflikten. Om vi ska ta frågan ur ett marknadsperspektiv så utgör den ju problemet för hela världsekonomin. Det grundproblemet du menar som kommer att hotar Hormuzsundet och exakt. Regional infrastruktur och mycket längre än vad världsekonomin och Donald Trump tål. Ja, det skulle kunna vara så ju. Att liksom Iran har nu maktmedel
att störa Hormuzsundet med ganska enkla medel. Man har också möjlighet att slå mot regional olje- och gasinfrastruktur trots den nedbombning som har skett, uppenbarligen. Och om USA måste vika sig utan att målet regimomvälvning är nått, då är det ju på grund av det att man måste pausa liksom. För liksom, regimomvälvning är ju det enda som helt kan ta bort hotet mot Hormuzsundet i det här läget. Som att det enda som krävs är en ganska enkel minering eller ett ganska enkelt tillslag mot en eller ett par båtar som färdas genom Hormuzsundet för att man ska få den här infarkten som vi nu har haft då, som vi har pratat om har varit liksom en försäkrings- och skräckutlöst sak liksom. Och man har ju svävat lite på målet som sagt då i USA. Israel har inte gjort det. Det har ju alltid varit målet med regimomvälvning. Just det, de vill störta den islamiska staten Iran och installera en pro-israelisk allierad istället. Så är det. Även för de har ju det här hotet precis nästgårds. Ja, precis. Eller om i alla fall liksom en ledare, han behöver kanske inte vara pro-israelisk, men i alla fall någon som inte tänker på att förgöra staten Israel från det att han slår upp ögonen på morgonen tills han stänger dem på kvällen. Liksom. Det är alltså någonting som Ali Khamenei uttryckligen har sagt. Att vad är det första du tänker på morgonen? Hur jag ska förgöra staten Israel. Det är på den nivån. Liksom. Och det är liksom det här sammanhanget, eller allt detta sammantaget gör att det känns rätt osannolikt att ens ett avtal där USA dels, men framförallt Israel nöjer sig med något annat än regimomvälvning. Alltså att det fortfarande sitter en islamistisk eller en islamsk revolutionär regim i Teheran. Ja, jag har svårt att se att det här är sista ronden av den anledningen. Det är dit jag kommer fram när jag tänker på det här. Tänker så det knakar. Men vänta, kan vi ta det någon gång till? Vad är det som har hänt inuti Iran som gör att man står emot bättre ändå? Ja, alltså den på förhand decentraliseringsdesignade manualen då, som tas fram i händelse av att ayatollan och andra viktiga beslutsfattare i ledningen elimineras, är ju grejen då. Och det har stärkt en maktstruktur som sedan lång tid då har funnits för att trygga den shia-muslimska revolutionsidén. Och allt det som Irans teokratiska republik vilar på. Och dels har det lett till att man har liksom ridit sig igenom angreppet från USA och Israel nu 2 gånger. Och, alltså i somras och nu hittills. Och nu är det ju inte ens säkert att man kommer få tas med en mindre auktoritär regim efter ett eventuellt avtal då när det här kriget närmar sig sitt slut. Utan att man får ha att göra med en mer auktoritär grupp ledare som ju kommer från IRGC då. Vars existensberättigande, alltså IRGCs existensberättigande, vilar ju på att USA och Israel hotar den revolutionära islamska idén. Det är avsky. Ja, det är inget annat än avsky. Och det är helt enkelt inte säkert, menar jag, att man ger tillbaks makten till den andra ledaren här. Ja, det är ju en intressant fråga då. Och dels så kan man väl säga att man inte ens behöver dra det så långt. Det räcker med att konstatera att Mojtaba Khamenei själv, han beskrivs som radikal, hårdför och mindre kompromissvillig än sin far. Så man går från ett väldigt Israel- och USA-hatiskt ledarskikt till ett ännu mer USA- och Israel-hatiskt ledarskap. Liksom. Och sen så kan man ju resonera om, alltså regimen är under kraftigt ommöblemang, alltså ommöblering. Och liksom, hur ser man på att det här liksom decentraliserade krigstillståndet är över eller inte? Alltså,
När anser man att kriget är slut? När ska man återgå till det mer centraliserade ledarskapet som utgår från Teheran? Kan det till och med bli så att man mer eller mindre permanenterar då det skeende som nu är? Att nu är kriget mer eller mindre evigt liksom. Och då slipper man ju liksom vila under det här hotet och åka på en ny vända amerikansk-israelisk aggression igen och liksom tas på sängen eller man ska säga, och behöva dra fram den här manualen igen. Då kan man ju bara konservera sin maktposition emot världsekonomin till dess att USA och Israel visar liksom att nej, vi får nog förhålla oss till det här snarare än att gå för en ny regim. Ja, för det har du ju sagt att det här är ju inte första vändan, utan vi hade ju det här 12 dagars. Precis, och då var ju i somras. Då beskrevs ju målet var att Iran inte ska kunna utveckla kärnvapen. Så ja, det här är rond 2, eller måste säga, och när det kommer till liksom icke-proxykrig i alla fall, för det har ju varit mer småskaligt under lång tid liksom med USA, Israel och Iran, men då har ju kriget förts med och mot Irans allierade mer liksom. Alltså Hizbollah och Houthi-milis i Libanon och Jemen och dylika grupper, inte direkt mellan länderna liksom. Och nu sitter Iran då i en position där landet har bombats intensivt med stora förluster som följd. Men där man visat då att man har förmåga att organisationellt upprätthålla regim och samtidigt göra det på ett sätt som håller världsekonomin i ett strypgrepp. Och det är ju där Hormuz kommer in också. För då Iran behöver inte vinna i klassisk mening utan som du säger bara hota. Precis, det räcker med att upprätthålla tillräckligt mycket motståndskapacitet för att påverka krigets politiska pris, skulle man väl kunna säga. Genom då att alltså man behöver inte slå sina fiender helt och hållet utan bara göra konflikten tillräckligt dyr liksom, för att de motståndare man har i USA och Israel och via hela världsekonomin tvingas backa liksom. När det blir så liksom ekonomiskt smittsamt att hela omvärlden börjar tvivla och tveka, och där någonstans har vi kanske hamnat när amerikanska 10-årsräntan klättrade över 4,5 någonstans, 4,45 typ. Ja, du är rätt på det. Men är det som gör att tackolägret av analytiker som hänvisar till den här förkortningen som står för att Trump always chickens out tog ut segern här i måndags? Alltså när Trump då påstod att det pågick samtal med Iran och att det här kommer nog ett fredssamtal. Ja, det kan man väl säga att så kan det vara. Men sen så finns det ju ett spår som är det mer som storstrategiska då, att alltså om man lyssnar 2 avsnitt tillbaka så försökte vi ju definiera ett varför Trump gör så här. Sen så finns det ju ingen som vet exakt varför. Det finns ju liksom Israel påverkans spåret, att Netanyahu bara övertalade honom, och Pete Hegseth har ju Trump också hängt ut nu som att Pete, det var ju du som... Det är din idé. Ja. Men om USA ska nå dit hän då att man har kontroll över flöden från Mellanöstern, alltså energiflöden ut ur Hormuzsundet då, vilket ju var det spåret som är storstrategiska, som kan ha någon sorts liksom säkerhetsetablissemangs drömmar förklaring liksom, att USA ska nyttja sin asymmetriska ställning gentemot sina största ekonomiska rivaler i Asien, alltså Kina, i det att man har nettoexport av olja och gas då. Och det har inte Kina, utan man höjer deras kostnadsbas då för industriell tillverkning, och så kan man klättra i kapp och få en konkurrenskraftig egen industri enligt devisen Amerika först och gör Amerika fantastiskt igen. De politiska slagorden. Då är ju det här inte slut med detta. Då är det ju bara slut först när USA och Israel med gemensam kraft har lyckats välta regimen i Iran och tagit
alltså USA har tagit kontrollen över Hormuzsundet. Just det. Ja. Men det vilket man liksom på längre sikt inte kommer göra innan dess att alltså Iran måste sluta hota Israels existens för att det ska gå åt ett annat håll. Och det finns ju ingenting som talar för det. Om det skulle bli så att revolutionsgardet stärker sin makt och dessutom då vi har en ännu mer hård för Ayatollah som andlig ledare i Teheran. Nu ringar det ju in det här att du har sagt att det typ inte är möjligt. Ja, men jag och många med mig har väl sagt att alltså, som sagt, det är väl lite av en skola att det inte går att bomba bort regimer liksom hur som helst. Särskilt inte om man inte har tillräcklig invärtes kraft i landet som är under ens kontroll. Och det verkar ju inte USA och ens Israel ha då när det kommer till att piska upp nya massprotester och men potentiellt regimomvälva på så kort sikt som på så kort tid som man har hoppats på. Finnas några välvilliga fötter på marken. Ja, precis. Och det finns väl uppgifter om att det har gjorts sådana försök då med meddelanden om att just starta motangreppet inifrån liksom. Men ja, som sagt, Basi har stärkt sin repression hårdare än man någonsin har gjort och lyckats hålla tillbaka sådana protester hittills i alla fall. Men sen så när det kommer till liksom, det finns ju möjlighet att man kan se andra dramatiska utfall härifrån. Alltså även om börsen rusade och oljan rasade när Trump gav sina besked här på måndagen så finns det ju lärdomar att dra av hur Trump brukar kommunicera. Det här får man ju lära sig nu liksom att han köper sig tid hela tiden och förhåller sig till finansmarknader. Det är ju liksom ingen slump att det här basuneras ut några timmar innan amerikansk börsöppning. Och det är nog snarare liksom sannolikt att han är stressad av ränteuppgången i USA och det finns klara jämförbarheter mellan det här händelseförloppet mellan 28 februari och 23 mars då, som det var på måndagen här. Det är i princip exakt lika länge som tiden mellan det att Trump gav beskedet att Kina skulle få dödstullar efter Liberation Day. Ja, och det att han sa nu förhandlar vi, och dessutom sa Kina Kina agerade på precis samma sätt som Iran gjorde och sa att nej, det gör inte alls det. Och sen så dröjer det några dagar, den här 5 dagars respittiden då, där man kommer igång med förhandlingar och når fram till något som båda kan säga är seger liksom. En så kallad off-ramp som det brukar heta i Mellanösterns konflikter. Ja, men det har vi ju märkt också. Man har märkt att han agerar på ett sätt som gör att jag tänker mig att världens journalister som arbetar på OB har fått mer OB än någonsin eftersom att obekväm arbetstid. Exakt. Ja. Det sker ofta. Jag tänker mig att han börjar fredag eftermiddag någon gång. Och sen så händer det väldigt mycket över helgen. Ja, precis. Så är det. Medan finansmarknaden då är stängda. Ja. Men sen sa jag att liksom han Du sa att han köper sig tid för precis, någonting. Han köper sig tid. Och vad kan det vara han köper sig tid för då? Det här är bara liksom att börsen inte ska rasa. Ja, det kanske det är. Att räntan inte ska dundra iväg alldeles så att det blir liksom finanskris. Det kan ju vara då att han är på väg till Mellanöstern med ett gäng elitsoldater som liksom satt kurs dit här när det här började urarta. Och det är då förband med tusentals elitsoldater som är tränade att invadera. Alltså som kommer på plats här inom de närmaste dagarna, och då finns det då ett spår att kan det vara så att han väntar de här 5 dagarna till dess att de är framme och kan göra en liten invasion på den så kallade Kargön då, alltså den här oljeön varifrån 90-95% av Irans oljeexport transporteras. Apropå välvilliga fötter på marken. Men, oerhört spekulativt. Ja, det är oerhört spekulativt är det. Och det ser väl nästan alla som ett mardrömslikt scenario. Ja, ändå. precis. Alltså, och det mottalas, eller vad ska man säga, det saknas stöd i opinionen, det kan jag väl tänka. Och vi står inför mellanårsval om några månader. Precis. Kan han göra det här? Nej, jag tycker det känns tufft att ge den prognosen med ett rakt ansikte. Ja.
Man säger inte så. Nej, men, på engelska. På engelska säger man, ja. Att vi skulle snart ha liksom amerikanska kängor på iransk mark. Trots så att det lyfts möjligheter att invadera Karg och dylikt av Trump själv ju emellanåt i de här bångstyriga presskonferenserna han håller när han säger och alltså ger besked och motbesked i samma mening ungefär. Alltså en sån dylik operation skulle ju inte kväva Irans förmåga att slå tillbaka. Alltså målet då som uttalas är att man ska kväva Irans regim ekonomiskt. Men alltså Irans motangrepp på energiinfrastruktur i närregionen som ju skulle skapa ett långvarigt produktionsglapp, liksom att man plötsligt inte har lika mycket världsmarknadsolja för att produktionsfaciliteterna är förstörda över tid. Alltså det såg vi med Ras Laffan-fältet i Qatar då när det kom uppgifter från vdn för Qatars gasbolag som sa att vi kommer vara nedsatta med 17% av vår produktionskapacitet nu under 5 år framåt efter att Iran gjorde sitt motangrepp då efter att Israel bombade South Pars-fältet i förra veckan. De konsekvenserna av att Iran gör något mer storskaligt än så, det är omfattande på hela världens energiförsörjning på ett sätt som vi inte varit i närheten av hittills. Därför är ju Karg-invasionen inte särskilt strategiskt sannolik. Liksom. Man tycks frodas i ruinerna och bombkampanjen kortsluter liksom inte Irans motangreppsförmåga. Det har vi ju sett. Liksom. Så det skulle riskera att sluta i oöverskådliga konsekvenser. Ja. Högre energipriser över lång tid. Högre inflation, lågkonjunktur, det är liksom Irans trumfkort. Det är ett trumfkort som är att vi har en omvärld som samtidigt som Iran håller ihop inifrån börjar känna den här energichocken och sjöfartsoron. Ja. Det är ett krisläge som... Ja, och inte bara på längre sikt utan det börjar ju kännas av en välgrundad oro för att det kan ju bryta ut en finansiell katastrof av mindre än det här liksom. Att någonting går sönder som man brukar säga lite slarvigt, att räntor pumpas upp och man bara har en länk i den ekonomiska kedjan som inte klarar det för att det har varit ett för asymmetriskt informationsläge i någonstans som gör att en risk har byggts upp och det spricker i slut. Och nu har vi till exempel pratat om privatkreditmarknaden som är en sån som får allt mer uppmärksamhet. Liksom, så att, det vacklar på flera ställen. Ja, energikriser har bidragit till sorg i finansmarknaden förr. Så om man ska sammanfatta. Iran står inte upprätt för att landet är utan skador. Nej. Eller för att regimen har fått ett folkligt starkt stöd i vanlig mening, utan för att den islamistiska republiken har byggts för överlevnad under angrepp. Ja, och makten är överlappande och framförallt vålds- och försvarsapparaten, den för repression och militärt motstånd, den är parallell och kommandostrukturen blir decentraliserad på ett sätt som gör att kriget kan användas både för att slå tillbaka utåt och för att binda ihop systemet inåt då. Och det är det som gör Iran så farligt också när det är pressat, att liksom det här sargade systemet blir starkare. Och det är tillräckligt fungerande för att chocka världsekonomin tillräckligt för att fiender ska backa, verkar det som. Så även om rond 2 i USAs och Israels krig mot Iran är slut så kommer inte USA och Israel kunna utropa seger på något trovärdigt sätt innan regimen är vält. Och för det så krävs det mer än vad vi har sett under de här veckorna. Det verkar så. Och sen så kan man väl resonera om det här kanske blir en långsiktig energiprishöjning av detta för att det blir en farligare region. Att Iran får kortare väg till att slå tillbaka om man känner sig det minsta trängd och man har en liten manual
inarbetade reaktionsfunktioner här. Precis. Deppigt. Så kan man tänka. Ja, Men vi nöjer oss med den sammanfattningen. vi gör så. Tänker jag. Och inväntar väl, jag är ganska spänt på hur det här ska sluta. Rond 3. Rond 3, även om det inte slutar för gott den här vändan då. Just det, vi får göra så. Och med det så vill jag rekommendera alla att lyssna på vår systerpodd. Systerpodd. Världsekonomin med Katrin Kelos och Claes Molén. De känner vi ju. Ja, eller jag känner Katrin och du känner Claes. Så är det. Så är det. Ja. Men vad pratar de om? Världsekonomin. Ja. På ett annat sätt än vad vi gör det. Ja. Så att det här är dubbellyssning som man kan kosta på sig utan att känna sig liksom överhopad av samma information. Vi konkurrerar inte. Vi konkurrerar inte. Och du har blivit ett så stort fan att du till och med dricker kaffe ur deras kopp. ja, eller? det kan man se nu om man Deras tittar på oss merch-kopp. i videospelare som finns på Spotify eller vi filmar det här. Ja. YouTube. De har merch, det har inte vi i alla fall än. Så jag har blivit ett så stort fan att jag lyssnar och dricker ur deras koppar. Och jag har fiskat lite om vad de ska prata om den här veckan och det är då publicering torsdag. De ska prata om risken för att centralbankerna liksom frontrunnar det här skeendet. Blir så rädda för att de kanske läser räntemarknadens rörelser och höjer räntan trots att det inte behövs det. Och därmed orsakar en kris som egentligen inte hade behövt bli en. Nej då. Jo, men det kan faktiskt bli så. Jag har hört talas om det. Alltså? Ja. Kan inte du kroka in lite i det då? Men jag kan väl kroka in lite i det där. För det blir ju en del väldigt allvarliga avgöranden där nu. Alltså som vi sitter och resonerar om på mitt jobb. Mycket nu. Ja, vad bra. Och jag vill kroka in genom att prata om hopp, tänker jag. Stavhopp. Det är tråkigt. Höjdhopp. Nej, men hopp som i tillit, tänker jag. Hopp som i tillit på centralbanker. Ja. Tillit åt centralbanker, kanske man säger. Kanske man gör. Jag vet inte, det är inte så bra på svenska. Nej, vi drar en jingle och så hamnar vi där. När man i måndags läste Trumps optimistiska uttalande om att en deal var på gång med Iran så börjar man tänka på hur det ser ut i ekonomiska termer om dammet nu skulle lägga sig. Alltså om vi hittar en lösning. Ja. Alltså, hur mycket är skadat? Ja. Och det fick mig att fundera lite grann på tillit. På Varför det? Ja, men vår ekonomiska överenskommelse eller samhällskontrakt. Samhällskontraktet. Jag tänker att det är tilliten som utgör någon form av grund i ekonomin. Alltså att man kan lita på lagar och regler, att skattepengarna går till någonting som är någorlunda produktivt, att man ungefär kan lita på vad personer i maktställning säger och gör, tänker jag. Vilken fin värld. Ja. Du sitter och tänker på. Ja, men det gör jag. Ja. Förutsägbarheten är tråkig men bra. Den är tråkig men bra är den ju. Det blir inte så kul men det blir bra. Så tänker du. Och jag lyssnade lite på Elisabeth Svantesson. Alltså? Ja, och hon sa något väldigt tråkigt tyckte jag. Vad sa hon? Riktigt motsatsen till Norra Brunnsstämning. Svenskarna ska veta att vår ekonomi står stabilt och konjunkturen går åt rätt håll. Ja, men precis. Det är inget som flyger på Norra Brunn. Det flyger inte på Norra Brunn, men det här är i alla fall vad det sa väl Svantesson i samband med regeringens åtgärder mot de högre elpriserna. Ja. Och nu har jag noterat en spricka i tilliten här. Och det har inte enbart med politikerna att göra utan också att världen har gått lite svajigt på sistone. Ja. Vadå för spricka? Menar du? Om du får nämna, vilken är den värsta finansrelaterade krisen som du har upplevt? Oj, det var nog när vi fick kraftigt höjd boränta. Nej, men alltså det är väl pandemin, eller pandemin och allt som följde därefter. Så man var väl med finanskrisen 08-09, men man var inte så medveten om den, känner jag. Men det är ganska mycket som har skett där på senaste. Ja. Jag tänker nämligen att du och jag har jobbat i den här branschen i omkring 10 år. Jag har sedan precis 10 år, 2016. Då var det ljust. Just? Ja, det var rosigt. Ja, ekonomin alltså. Ja, de första artiklarna som jag skrev som ekonomijournalist, det handlade om Nintendo och Pokémon Go. Okej. Ja.
det var solig sommar och genom den nya tekniken så hade man plötsligt fått se de mest ljusskygga nördarna var ute och gick 20 000 steg om dagen. Det var inte bara dem. Nej, det var alla. Men jag höll aldrig på, jag lovar. Men ja. Det var en supertrevlig tid, verkligen. Ja. Sommaren 2016. Och då, folk var ute och gick 20 000 steg. Det här var alltså innan elsparkcyklarnas tid. Ja, det var det. Hatar dem. Ja, det är vi alla. För sen blev det mörkare, som du är inne på här, att elsparkcyklarna kom. Hösten och vintern 2016 var en helt annan sak än den här ljusa Pokémon Go-sommaren. Det hände något där. Det var då man kom in till kontoret, och det här noterade säkert du också. Och så såg man att alla journalister hade liksom fått en extra skärm installerad. Eller att man hade tagit en av sina skärmar man hade på skrivbordet. Satte på högkant. Exakt. Det stod på sniskan plötsligt. Pekade rakt upp. Fattade ingenting. Vad var det som hände? Ja, det blev 2017 och Donald Trump blev president. Det är väl vad som hände. Just det. Ja. Och ja, det liksom, man behövde hänga med när det kom dödshot mot någon diktator i Nordkorea. Just det, han höll på mycket med krigsdödshot mot diktator i Nordkorea. Så den extra skärmen var ju för att kunna bevaka det här och kunna agera snabbt då med sitt nyhetsförmedlande när det brakar loss. För det ser inte så tydligt i finansmarknaderna. Det var en annan stämning. Och det kan man lugnt säga. Vet du vad som hände där? Nej. Där låg de här Pokémon Go-spelarna som försökte gå sina 20 000 steg om dagen, men de hade snubblat över elsparkcyklarna som strödda över. De åker inte elsparkcyklar när de spelar Pokémon Go? Alltså. Nej, de var näsan rätt ner i skärmen och så snubblade de över och så dog de ut där. Ja, men vet du vad? Det stämmer inte att det bara dog ut. För det är en sjuk grej som hände. Det här är ju inte förhandsregisserat. Nej. Utan det är en grej som hände förra veckan för mig. Vadå för någonting? Det var att jag gick igenom en liten grupp gossar i 10-12-årsåldern. Och då är det någon som ropar: spelar du också Pokémon Go? Spelade du också Pokémon Go? Det gjorde jag inte, jag hade gjort det. Men så du har fel om att alla är döda. De finns, Pokémon Go-nördarna. Ja, men det är lite färre. Ja, det är det ju. Så för enkelhetens skull så tänker jag att jag dödförklarar Pokémon Go för att kunna fortsätta min tes. Och det har egentligen inte med Pokémon Go att göra, utan det har att göra med mer om att påminna folk om en tid där det skedde ett skifte till en ny era. Ja. Alltså, krisernas årtionde gick vi in i. Det sista trevliga som hände var Pokémon Go. Men i slutet av 2019 sen, när världen har börjat vänja sig vid elsparkcyklar på trottoarerna, så har vi för första gången talat om det här viruset i Wuhan. Just det. Som efter några månader blir till en pandemi. Och pandemin övergår någonstans i början av 2022 till en levnadskostnadskris, alltså inflation som stack iväg. Just det vart lite leverantörskedjestrul. En utbudschock. Just det. Och kort därefter också så inleddes Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina. Just det. Fler saker som händer liksom. Och nu då höjs räntorna rejält för att kunna bromsa den här inflationen, och då landar vi i vad du tog upp som första exempel på en av de värsta finansiella kriserna, att räntorna stack iväg. Ja, just det. Bolåneräntorna. Det var jobbigt. De gick upp för att bromsa inflationen och tryckte också in ekonomin i någon form av lågkonjunktur. Och kort efter det sen så kommer den här 7 oktober-attacken. Ja, som man väl ändå får räkna som någon sorts startskott på det här heta skeendet mellan Israel och Iran på lite längre sikt. Och när Israel har gått in i Gaza och det har pågått en stund, så inleds också Trumps andra mandatperiod sen. Ja. Och ett handelskrig tar sin början. Ett nytt handelskrig. Alltså, och sen då, där vi är nu, krig i Iran med oljepriser som skjuter i höjden. Vet du vad det här 20-talet kommer gå till historien som? Nej. 1920-talet gick ju till historien som det glada 20-talet. Ja, det är blir inte det en upprepning nu? Blir det ett nytt det blir bara, man bara kopierar över. Nej. Det gör man inte. Nej. Alltså, det här skapar sprickor, tänker jag. Att den här typen av once-in-a-lifetime-kriser sker varje år under 5-6 års tid. Det skadar tilliten. Ska man vara dramatisk så skulle man kunna säga att hoppet har släckts, så att det är
cynismen som leder istället. Och ska man vara lite mer neutral så kan man säga att människor har blivit mer pragmatiska i och med det här. Alltså när finansministern säger att ekonomin är stabil och går åt rätt håll och så vidare, då vet numera invånarna att det kan hända saker ändå. Du kan inte lura oss, tänker man om man hör det. Lite så. Kan när som helst snubbla på en omkullvält elsparkcykel. Ungefär så. Eller så. Ja. Men ja, hur syns allt det här i graferna då? Just det var dit vi skulle komma. Jo, men det enklaste sättet man kan se det är man behöver ofta ett trendvärde eller ett medelvärde för att se hur någon form av dataserie har utvecklats över tid. Och sättet man arbetar på nu är ofta att man klipper någonstans vid 2019. Ja. Det är för mycket stökig data som inleds från 2019 och framåt, att det kan man inte med gott samvete använda för att prata om någon normal situation. Utan den har en egen normal. Ja, så man jämför alltid med en period som var för ganska många år sedan. Vi har en onormal. Vi har en onormal punkt. Att man brukar klippa serien vid 2019 eftersom att det är så stökigt. Ja. Och så gör ju det då att man pratar om före 2019 och efter 2019 som att det är liksom en brytpunkt. Och mer rakt på sak, om man inte ska prata om medelvärden eller trender och så vidare, så kan man se till exempel att efter 2019 så förändras sparbeteendet. Det är inte bara i Sverige, även om det är mycket i Sverige, så sparar svenska hushåll en mycket större del av sin inkomst idag jämfört med före 2019. Det blir som Japan. Ja, blir lite som vi pratade om Japan i avsnitt 2, tror jag det var. Och dessutom då, apropå skiften och vad man ser i grafer och så vidare, så bryts olika korrelationer som länge har varit faktum. En kollega till mig noterade att konsumentförtroende inte har varit en särskilt pålitlig indikator för jag stoppar dig och frågar, vad är konsumentförtroende? Det gjorde du rätt i. Det är en datapunkt som kommer från Konjunkturbarometerns enkätundersökning. Jag förstår att det här är lite geggigt, men i princip alla utvecklade länder gör undersökningar hos sin befolkning. För svensk del är det Konjunkturinstitutet som gör den här, som har en enkätundersökning där de ställer frågor till hushåll och till företag. Och det är en del av Sveriges officiella statistik, alltså ett viktigt underlag. Är det SCB som samlar upp? Nej, det här är Konjunkturinstitutet. Okej. Ja, SCB gör ju också annan typ av data. Konjunkturinstitutet är bättre på de här kvalitativa, kanske. Så frågorna man ställer då är av den mer öppna naturen, alltså den kvalitativa naturen. Alltså hur ser du på din ekonomi idag jämfört med ett år sedan? Eller hur ser du på din ekonomi om 12 månader? Hur är din inställning till att köpa en kapitalvara? Och när man ställer de här typen av kvalitativa, ganska öppna frågorna varje månad till en ganska bred bas, så får man kan se ganska tydligt tendenser om var ekonomin är på väg. För att det är väldigt mycket ett psykologiskt spel, ekonomin. Och fram till då 2019 så var konsumentförtroende, alltså något form av snitt av svaret på de här frågorna, en bra ledande indikator för faktisk konsumtion. Alltså man kunde titta på hur svarar folk i de här konsumentförtroendeundersökningarna, hur optimistiska är. Så visste man att titta, nu är det här rätt, nu kommer folk också gå ut och handla lite mer och så vidare. Bra undersökning. Men det är en bra undersökning. Eller? Ja, verkligen. Och det görs ju i de flesta länder. Men de senaste åren, och framförallt, det har urartat lite grann sedan 2025 till och med, så har den här korrelationen varit riktigt låg istället. Jaha, du säger det var en bra undersökning. Det var en bra undersökning. Men det är ingen bra undersökning. Jo, men det kanske det fortfarande är. Onormal epoken. Det kanske säger någonting helt annat istället. Ja. Och om man vill ta reda på varför det är så här, så kan man inte svara på rak arm. Men det kan ju ha att göra med, tänker jag, att respondenterna, de som svarar på de här enkäterna, har blivit skrämda av kriser. Och det är folket. Det är folket. Alltså det har aldrig varit så hög frekvens på kriser som nu. Det var därför jag började i änden 2016 och framåt här nu. Alltså konsumenten har fått PTSD. Sättet vi ser det här på då är ju det som jag lyfte, sparbeteende till exempel. Att
hushåll bygger buffertar. De litar inte på när Elisabeth Svantesson säger att det kommer bli bättre, utan man nickar, men samtidigt så sparar man istället för att konsumera. Och det här påverkar ju såklart en ekonomi också. Det tänker jag är en av skadorna vi kommer få se när dammet lägger sig här nu. Det kommer ta lång tid också att reparera, eftersom att det här är helt och hållet en tillitsprodukt. Alltså en psykologisk skada. Att man inte vågar konsumera lika mycket. Ja, vi har posttraumatiskt stresssyndrom. Ja. Härligt. Och allt ligger som en våt filt över ekonomin. Och gör liksom att i förlängningen då så tar återhämtningar längre tid än vad de gjorde och vad de hade skulle kunna behöva göra om man, eller vad de skulle göra om man litade på att Svantesson inte tog sig lite för stora friheter med framtidsprognoserna. Ja, vi har pratat mycket om att ekonomin är ju lite av ett självspelande piano. Alltså om det var så att man helt och hållet lydde de personerna i ledande ställning, och när de sa att nu är det bara bra saker framför oss, det är bara att konsumera. Och så hade faktiskt alla direkt då tömt kontona och köpt den nya bilen eller diskmaskinen eller nya jeansen eller vad man vill köpa liksom. Då hade ju ekonomin fått en sån jäkla skjuts. Liksom. Men nu, nej, då tror jag att det blir liksom långsammare svängningar, eftersom att man är beredd på att när som helst så kan skit ske. Ja, man kan säga att de här ekonomiska samband som vi har vant oss vid, de gäller inte. Både vi, folket och makroekonomin i sig är i upplösningstillstånd under denna onormala epok. Just så. Och ja, har du några fler roliga betraktelser om skadorna på ekonomin som vi nu ådrar oss och men du frågade ju går in i dimman du frågade om jag kunde kroka in lite grann i resonemanget som vi flaggade för, räntemarknaden. Och med samma tanke om att dammet lägger sig idag, alltså om Trump har en deal med Iran och oljepriserna återgår mot en normal och vi står framför en återhämtning istället, så har vi inte tillräckligt pratat om räntemarknaden. Alltså räntemarknaden där man prisar in framtida styrräntehöjningar är väl det vi pratar om då, eller? Exakt. Så att om vi börjar i änden att tilltäppningen i Hormuz har pågått i inte ens en månad än. Knappt en månad. På en global nivå så är det höga oljepriser. Och centralbanker har signalerat för att det här är någonting som man är väldigt orolig för. Och att räntehöjningar är sättet man hanterar det på om det skulle gå så långt. Hanterar vad då? Man trycker ut olja med centralbanks sedelpressar. Ett högt oljepris är rejält inflationsdrivande. Och det vet vi just för att det är... Man kan inte göra så. Nej. Riksbanken kan inte påverka globala energipriser. Men de kan påverka andrahandseffekterna. Och de kommer göra det om det krävs. Det är det de signalerar. Alltså, och det har man varit väldigt tydlig med tidigare också. Att det var räntebesked förra veckan, 19 mars. Och i samband med det så publicerade Riksbanken ett scenario. De gör ofta det. Ett scenario med höga elpriser eller oljepriser som leder till hög inflation, och att man i det scenariot då var ganska vigilant, eller vad man ska säga. Att man ganska raskt höjde räntan för att mota den här inflationen i grind då. Så det handlar om ett fiktivt scenario. Man har inte bestämt sig för att man ska göra så här. Nej. Men det här fiktiva scenariot har alltså då inte inträffat. Men det har ändå på något sätt inträffat. Okay. Jag tänker så här, att räntemarknaden har stigit kraftigt sedan utbrottet. På det som du var inne på och på det som de kommer prata om i världsekonomin om, tänker jag. Räntemarknaden har stigit kraftigt sedan det här utbrottet, sedan Hormuz-tilltäppningen, som ett sätt att förekomma centralbankernas förmodade räntehöjningar. Det betyder att räntan är markant högre idag än innan kriget, utan att någon centralbank faktiskt har höjt. Så nu har vi med Schrödinger att göra här igen. Ja, exakt. Exakt. Scenariot har det referens, men någonting som man inte vet om det har hänt än. Exakt. Scenariot har inte inträffat, men delar av effekterna av det är redan verklighet. Det är det vi landar i. Så om vi ska koppla det här till hur ekonomin har tagit skada, så är det inte nödvändigtvis
i och för sig Sverige som jag är orolig över. Utan man är snarare orolig på vad som sker på kontinenten. Ja, Alltså i höstas, hösten 2025 var det mycket skriverier om Frankrike som hade dragit på sig höga statsskulder så att man var tvungen att göra någonting, men det gick inte riktigt politiskt att röra pensionssystemet, vad ville man attackera. Nej, så man bytte premiärminister en gång i kvarten där under en väldigt fransk period. Man brukar göra det i Sydeuropa överlag, men Frankrike och Italien är världsbäst på det här. Men till slut så fick man ju igenom en budget ändå. Sébastien Lecornu hette han. Ja. Jo, men det fick man. Men ett stort problem här var ändå skuldnivån, statsskulden och den ränta då som man behöver betala. Och nu här genom det här Schrödinger-scenariot som vi har pratat om, att centralbankerna har faktiskt inte höjt räntan, men statslåneräntor har ändå sprungit i förväg. Så blir den här skuldnivån ännu mer bekymrande. Så att sen här i höstas när det var stökigt i Frankrike, det var stökigt i många andra länder också, men det var stökigt i Frankrike, så rörde sig ändå räntorna lite åt rätt håll. Alltså det var en sakteligen räntelättnad som skedde. Och den typen av utsikt var ganska skön att vila sig mot. Att säga, men vi kommer nog kunna bekämpa det här skuldberget och så får vi lite medvind av att räntorna ändå blir lägre och lägre. Det har ju vänt nu. Utan att centralbanken själva har behövt höja. Och det var någon som kommenterade på våra avsnitt. Man kan ju kommentera på överallt nästan, men Spotify och på YouTube och så vidare. Och personen på YouTube som kollade på oss också efterfrågade fler grafer. Jaha. Så jag tänkte att jag kastar upp en graf. På 10-åringen, alltså statsobligationer med 10-årig löptid för Sverige, Tyskland, Italien, Frankrike och Spanien har jag med. Och man kunde ha valt lite en annan konstellation av länder också. Men de två understa linjerna så ser vi Sverige och Tyskland. Och sen så har vi de mer problematiska gänget Italien, Frankrike och Spanien högst upp. Stabila kontra icke så stabila statsbudgetar. Exakt, och man ser ju då tydligt här det jag pratar om att under hösten 2025 så tickade ändå räntorna ner lite sakteligen. Man fick lite medvind, men nu har de dramatiskt då vänt upp här vid Irankrigets utbrott. Ser inte så kul ut. Nej, det ser inte så kul ut. Nej. Och Storbritannien skulle väl kunna vara med här också? Ja, absolut. Och det är många som har budgetproblem. Ja. Och kanske fler som kommer att få mer budgetproblem. Ja. Lite för att återknyta till vår finansministers uttalande också. Ja, men regeringen vill väl också gärna skjuta till lite när det kommer till sådana här kriser, eller? Exakt. För det var ju det finansminister Elisabeth Svantesson pratade om, att de släppte på lite valfläsk här. Och utökade budgeten då och skuldsatte sig. Och för Sveriges problem så är inte det något problem egentligen. Och det var en ganska liten del. Jag tror att i förslaget här som lanserades så var det väl 1,5 miljard kanske, något sånt där extra på budgeten. Så det är inga stora pengar. Men för övriga länder som också behöver skjuta till för att stötta befolkningen som lider under högre energipriser, men som redan har en riktigt tajt budget och som redan då möts av skenande räntekostnader. Det är svårsålt. Så är det mer svårsålt. Och det här är en av de här, du lyfte privatkreditfonder till exempel som en fågel i kolgruvan, kallade vi det. Påstås vara en tickande bomb. En tickande bomb. Så är det här också en sån här en orolig sak som vi får lyssna på världsekonomin om för att lära sig oss mer. Ja, det får man göra. Väl ikrokat. Är du klar? Ja. Men då kanske vi avslutar där. Så gör vi. Vi ses om en vecka. Ja. Vad blir det då? Då blir det ett 2 timmars avsnitt om hur världsfreden påverkar marknaden. Oj. Nej, det blir inte. Vi får se vad det blir. Det gör vi. Men nu säger vi bara hej då! Hej då!
en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.